Patrik Dark valde att ändra Hovsjö inifrån genom att satsa på områdets största resurs, invånarna. De senaste 5 åren har Telge Hovsjö satt igång ett flertal framgångsrika sociala projekt som involverar de boende. Hovsjö fritidsgård anställer lokala som vet hur de ska hantera de vilda rötterna. Det är så populärt att även unga från andra områden kommer hit. Hovsjö natt är en grupp ungdomar som går runt i området på kvällen så man kan känna sig trygg även när det är mörkt. Hovsjö byggare är en byggutbildning för invånarna i Hovsjö sammansatt av Telge Hovsjö i samarbete med Arbetsförmedlingen. Viktigast av allt har Patrik och Telge Hovsjö lyckats få Hovsjös invånare, gamla som unga, att själva bli engagerade i Hovsjös framtid. Nu ser vi verkliga förändringar. I början var vi lite naiva. Vi tänkte, hur ska det här gå? Hur ska vi få folk att börja ändra tankesättet? Men det går. Sakta men säkert, stegvis. Det gäller bara att ge ungdomarna en chans. När jag kikar runt och ser vad det sker i vårt eget land, Danmark, och vad det sker i Sverige, så kan det sannolikt vara att det finns projekt vi bara inte känner något till. Men der er meget, der tyder på, at der ikke findes andre end præcis det her projekt, som Patrik ligesom er ophavsmanden til, og hans idéer. Og jeg tror, det hænger sammen med, at han er en tidligere skoleinspektør, som har nogle idéer om, hvordan man behandler unge mennesker, for at få dem til ligesom at i højere grad at være en del af det samfund, de bor i. Og de idéer forsøger han så at føre ud i livet her. Telge Hovsjö har också gjort området trevligt att se på. Det gröna området i mitten, som tidigare var förfallet, är nu grönskande med en vacker fontän och en stor fotbollsplan. Det underhålls av Hovsjö sommar, ett av de mest framgångsrika projekten. Hovsjö sommar sträcker sig ju sommarmånaderna och har över 100 ungdomar anställda. De planterar, rensar upp och skapar en fin sommarmiljö i Hovsjö. Hovsjö sommar är helt självstyrt. Det är de unga själva som styr och delar upp arbetet. Där vi har ställt mycket krav, man missar det, men många gånger så här, att man tänker att nej, vi ska att det här att vi bara har lyssnat och gjort som människor önskar. Nej, vi har ju ställt också oerhört mycket krav på människor. En anledning till att vi när med Hovsjösommar ger ungdomarna betalt, avtalsenlig lön för det arbete de utför, det är för att vi ska kunna ställa krav. Ungdomar från hela Södertälje flockas för att jobba på Hovsjö sommar. Det är fint ställe. Alltså det är bra jobb. Det är kul. Jag gillar att vara här. Och är det första gången du jobbar här med Hovsjö sommar? Ja. Är det överhuvudtaget det första gången jag jobbar? Skulle du vilja göra den här jobben igen nästa år? Ja, jag vill bli handledare. Vi har bevisat att trots att det är hög arbetslöshet så har vi skapat ett väl fungerande liv tillsammans med Hovsjöborna. Så det betyder ju inte att bara för att många är arbetslösa så behöver området inte funka. Nej, ett bostadsområde kan fungera trots det. Och det handlade ju delvis egentligen om att tro på att unga kan, att människor kan, man lämnar ansvar. Men det handlar ju också om att du har inte fria händer, utan det här är ett arbete och vi har ett uppdrag som vi vill ha utfört och det handlar om det här. Men de får vara med och planera det. Jag ser en ljus framtid när det gäller Hovsjö. Det är en stor kärlek till Hovsjö. Man vill skapa ett tryggt bostadsområde där man bor. Och då blir det automatiskt att man kämpar lite extra. Man gör extra fint för att vi bor här och vi bryr oss om Hovsjö. Det är liksom, det är vårt hem. Det är självklarhet att man ska ta hand om det. Alltså det handlar mycket om att tro. Jag tror ju i absurdum att människor kan.